Då står vi här med tremålsskytten Mattias Hasselström. Tre mål, inte varje dag. Nej, det kan man väl säga att det inte är. Det händer väl nästan en gång i livet som man säger. Jag vet Lundin och Bagarna pratade om att du ska använda ditt skott mer. Och det gör du då. De slinker in bollarna. Ja, det var väl inte de tre bästa skotten. Jag vet inte, de flesta målen var väl mållagstavlor, tror jag. Alltså, jag har inte kollat repriser, men det kändes så när de gick in i alla fall. Hur tycker du annars känns i laget och i din femma? Idag funkar våran femma jättebra. Alltså, vi kämpar och sliter för varandra. Och det, ja, idag kändes det bra. Och nu har vi alltså två inledande segrar på de två första matcherna. Vi sa det, jämför man med förra året så var det mycket offensivt men också en hel del läckage bakåt. I år känns det stabilt bakåt. Ja, det gör det. Alltså, vi har satt försvarsspelet fantastiskt bra nu i början. Och sen ser man ju det i tredje att vi ligger precis nedanför mittlinjen. Vi är inte mycket över mitten i slutet av matchen. Vi säger väl så. Tre mål, tre poäng. Skön söndag kväll. Ja, det får man väl säga. Kör hårt framöver.